Den är väl helt perfekt kan jag tänka mig. Den är bra. Det har ju bara kommit några stänkregn och det har bara gjort att den inte dammar. Sen får vi hoppas att det håller i sig. Man har ju sagt att det ska komma regn under dagen här, men än så länge är det perfekt. Bilen släpper fältet, där är V651 och det är nummer 6 Park Avenue Cathy som är mycket snabb utifrån. Det blir galopp för nummer 1 Play Around in i den första kurvan och där får favoriten nummer 6 Park Avenue Cathy sin ledning. Utifrån upp som andra häst är det då nummer 7 Working Gal snabbt. Bakom innanför den sitter nummer 2 Hot Freight och snabbt i det andra paret utvändigt blir det nummer 4 Intrigue. Frågan är om han får chansen att pulla upp här och hålla lite ner tempot. Gör han det så är det naturligtvis väldigt svårt för dem där bak att ta in de här längderna. Ja, jag tror inte att det är någon som kommer att gasa. Man körde alltså en 14 de första 500 meterna. Upp invändigt som tredje häst är det nummer 9 Treasure Island som har nummer 5 Puk och Rion på utsidan. Därefter följer sig en invändigt nummer 12 Crown Flower med nummer 3 Panorama. Den invändigt till nästa par, nummer 8, Don't Cry For Me, som utvändigt som sig har nummer 10, Stage Entrance. Så avslutas det då med nummer 11, Lucky Lips, och långt, långt ner sen till nummer 1, Play Around. Det enda som, ja, det kommer första attacken och det är nummer 10, Stage Entrance. Och det måste betyder då, förstår jag, att just det, nummer 5, Puk och Rion och Åke Svanstedt måste ge sig iväg. Och man kör första varvet på 16,5. Vi ska komma ihåg att nummer 6 Park Avenue Cathy vann en gulddivisionslopp på Hagmyren nyligen. Och hon har gått framåt tycker jag den här hästen på slutet. Ja, framförallt så travar hon bättre nu än hon gjorde för ett antal månader sedan. Och det flyter väldigt bra för henne genom svängen här nu. Och det är, håller hon det här tempot ända in så är det något omöjligt att ta in det här. Ja, Göran tar ju alltså chansen att bara köra undan här så att inte de andra är för närma henne. För hon kan bromsa till lite när hon blir ensam och det är ju alldeles för långt fram. 140 meter kvar så är det ju en 20-30 meters ledning. Hon imponerar verkligen nummer 6 Park Avenue Cathy och Göran E. Johansson skär mållinjen där och vinner V65-1 och det börjar alltså med en favoritseger på V65 och man kör de sista 500 så fort som en. Lite sämre lopp bakifrån så jag tror Stefan här satsar allt på att få ledningen. En omstartare var afton nummer 1, Andreas Way, som var för tidigt ute. Men nu kommer vi iväg. Det ser ut som att favoriten skulle kunna hitta fram till ledningen. Och där gör han sina bästa lopp. Ja, där får han sin ledning. Han får då också nummer 6, Ivan Leo på utsidan. Där bakom följer då sen nummer 1, Andreas Way. Och sen följer det tredje par, andra paret utvändigt, nummer 3, Colmulator, som körs av Jörn Mårten Kvickstad, en norrman som haft stora framgångar i USA. Den har bland annat vann Hamiltonian förra året. Tredje paret invändigt sitter nummer 8, Monte Giorgio. Och så ger man sig väg ut ur spåren. Det är nummer 9, Council, som kommer här ut i tredje spår. Och första 500 kör vi där. Det går efter en 19,5. Det är ett mycket moderat tempo och det är naturligtvis något som gynnar favoriterna. I det fjärde paret invändigt tar sig nummer 12, The Clipper Up, har snett utanför sig just nu, nummer 10, Golden Forest. Därefter är det nummer 4, Mr. Frelinge. Bakom Mr. Frelinge, nummer 11, Chipon. Så följer också nummer 5, Son of Gazo, och nummer 7, Crimson Lake, som tog sina galoppsteg från start. Nu går det väldigt sakta här. Ju längre han får hålla på där framme, Söderqvist, att köra i det här tempot, ju större chans har han att vinna. Första varvet gick på 1.20. Alltså nummer 2, Nasco Boy. Det är inte sitt ut som någon vill gå fram och dra heller. Jag kan förstå att Göran E. Johansson gör inte det, för att hans häst var inte så där riktigt bra i värmningen. Och han meddelade för publiken innan att det stämde inte alls för honom idag. Och då finns det ju heller ingen anledning att han drar upp till tempo. Nej, och hans chans att få en bra placering från den här positionen utvändigt ledaren är också naturligtvis att tempot är lågt och att det blir en ren speeduppgörelse till slut. Nummer 2, Nasco Boy, före nummer 1, Andreas Way, som var nummer 9, Council på utsidan. Tredje paret invändigt, nummer 8, Monte Giorgio, som utanför sig har nummer 6, Ivan Leo. Så följer invändigt sen, nummer 12, The Clipper, med nummer 3, Colmulator.
nummer två, Nasco Boy. Är nummer ett, Andreas Way. Townsend så kommer första attacken. Då kommer det från nummer tre, Call Me Later, som ger sig väg ut i tredje spår. Nu drar nummer två, Nasco Boy, undan där. Council har svårigheter att följa med. Andreas Way däremot tassar med bra. Tredje paret invändigt sitter sen nummer åtta, Montgiorgio, med krafter kvar. Han kan få lite lucka där nu. Han glider i alla fall ifrån Council. Men det är Andreas Way som nu glider ut till attack på nummer två, Nasco Boy. Där bakom följer sen också Montgiorgio. Utanpå den är det även Call Me Later. Och sen är det Nasco Boy och sen Andreas Way. Och så kommer då också Montgiorgio nummer åtta. Men det är fortfarande Nasco Boy som är trött. Men han kommer att greja det här ändå. Ja då, nummer två, Nasco Boy, vinner V65-2. Och då har vi alltså börjat veckans V65 med två favoriter. Men det var inte så där märkvärdigt sista biten. Nej, naturligtvis inte. Men det var ju goda marginaler till de andra. Och de andra var ju också lite tagna av loppet. Nummer två, Nasco Boy, vinner sitt första V65-lopp. Gör det genom att vara i led. Vägen. Och som verkligen kan bli en fälla för favoriten. För han har i alla fall inte visat riktigt som någon startraket precis. Lite långsam. Snabb ut utifrån. Galopp blir det på nummer 9 Nashville och nummer 12 Ordonnance. Det är Tib Nips nummer 5 och det är då Shizutas nummer 6. Men innanför den är det då nummer 2 Dragster Gang. Men Shizutas trycker på och jag tror nog att Thomas Nilsson gör det här för att om en antagligen försöker backa ner i ryggen på nummer 2 Dragster Gang. Ja, det är det han gör i det här läget. Han vill ha den där luckan för att gå ner. Det är nummer 11 Bobo Count som kommer ut i tredje spår. Och vi kör då första. Där gick de första 500. De gick på en 18. Och då får nummer 11 Bobo Count överta ledningen. Och då blir det nog tempo i loppet. Invändigt sen bakom nummer 6 Shizutas är det nummer 8 Sophie Allen. Och snett utanpå den är det då nummer 1 Comes in Broline. Så följer också nummer 10 Bright Hornline och nummer 3 Devs Dynamite. Och nu ger sig då favoriten nummer 1 Comes in Broline iväg. Och vi kör de första varvet, är vi uppe vid där. Det gick på 1.18, bra tempo med andra ord. Med nummer 11 Bobo Count i ledningen. Bakom följer sen nummer 2 Dragster Gang. Med nummer 1 Comes in Broline, det tredje paret invändigt. Nummer 6 Shizutas. Med nummer 5 Tib Nips. Så följer nummer 8 Sophie Allen. Med nummer 3 Devs Dynamite. Bakom den är det Ordonnance, nummer 12. Innanför den nummer 10 Bright Hornline och så avslutas det med nummer 9 Nashville. Bobo Count springer och ställer och där kommer också galoppen. Det där är något som han har faktiskt gjort förut några gånger i sitt liv. Men det är nummer 1 Comes in Broline då, favoriten som heller inte travar bra och var väldigt nära att galoppera när vi började sista varvet. Bakom följer sen Tib Nips nummer 5. Dragster Gang nummer 2. Så det är Shizutas. Snett utvändigt. Så följer också Sophie Allen. Innanför den Bright Hornline och så Devs Dynamite. Det går liksom på nålar där framme för nummer 1 Comes in Broline. Men han drar nu i ett mycket, mycket bra tempo. De har lite svårt att attackera bakifrån. Men det är alltså nummer 1 Comes in Broline. En längst ledning före Tib Nips. Tib Nips har snett utanför sig Shizutas som har svårigheter. Så följer också då nummer 2 Dragster Gang. Den invändigt är det sen nummer 10 Bright Hornline. Ja, Comes in Broline med Tib Nips som fortfarande tyckte jag såg slagen nu. Men han hänger med där bakom hela tiden.
och man körde första 500 på sista varvet efter en 16. In på upploppet Kamsin Broline och det är Tibnips bakom och så försöker de långt ner i kön men de har för långt fram. Kamsin Broline håller sitt jämna tempo trots att det går lite som lite på nålar. Det såg ut flera gånger som det skulle kunna bli galopp men han kommer att klara det. Nummer 1 Kamsin Broline och Torbjörn Jansson vinner V65-3 och det var den tredje raka favoriten. Nummer 1 Kamsin Broline vinner sin femte årsseger och kan göra det på ett mycket, mycket snyggt sätt och visar att det är en stark, stark häst som gillar 2640 meter. Vinner före nu pengarna. Vart en orolig start, galopp för nummer 2 Eager Hammering. Galopp också för nummer 5 Miranda Sprite, galopp också för nummer 4 Last Crown, galopp också för nummer 7 Fall of Fun. Det blev vart inte så många som klarade sig iväg välfritt. Även nummer 11 Poseidon Brodde har galopperat. Då favoriten nummer 1 och Smokey Scott till ledningen. Galopp nu också för nummer 8 Golden Seagull. Ja, det är ju typiskt här 1600 meter och det gäller verkligen att ladda från start och få en bra position tidigt. Och med de här lite orutinerade hästarna så blir det lite på chans. Det kan bli det här resultatet att åtskilliga hästar felar och stör varandra och så där och leder till ytterligare galopp. 1.21 första 500 i ett sprinterlopp. Bakom ledaren nummer 1 Smokey Scott följer nummer 3 Horns Napoleon med nummer 10 Sved Graning utvändigt. Nästa par är det sen nummer 9 Gabrienna och Gabrienna har utanför sig nummer 12 Hippie Freight. Där invändigt sen nummer 2 Eager Hammering och så ger sig då nummer 10 Patriot Vips iväg för en attack. Så följer där också sen nummer 8 Golden Seagull. Det är nummer 6 Patriot Vips och Roland Thorén ute i tredje spår. Den hästen sensationellt vann på Solvalla här för någon vecka sedan och gav över 100 gånger pengarna. Idag står nummer 6 Patriot Vips i 20 gånger. Första varvet gick inte fortare än 1.20 och favoriten alltså får bestämma precis som man vill. Det här var en häst som vann på 1.15 sin senaste start så han ska väl nästan klara av sånt där nu. Ja, det ska ju egentligen vara helt omöjligt att slå honom nu om man håller sig på benen och är naturligtvis i normalt skick. I det andra paret utvärdet sitter nummer 10 Hippie Fright, tror jag, med lite kraftig kvar. Olle Goop försöker leta luckor. Ny attack då för nummer 8 Golden Seagull ut i spåren. Men Mikael J. Andersson från Färjestad ser ut att ha det här under kontroll. När det är 100 meter kvar kör han undan och då blir det genast en två längder på en gång. Alltså favoritseger. Den fjärde är nummer 1 Smokey Scott och Mikael J. Andersson skär mållinjen. En glad Mikael som alltså fick bestämma precis som han ville. Nummer 1 Smokey Scott vinner sin sjätte raka. Han gjorde årsdebut som först som femåring i år, alltså har vunnit nu hela 7 segrar. Vinner före nummer 3 Horns Napoleon. 3.62 omstarter har varit. Nummer 3 Mr. Milkman och nummer 7 Galax Free. Och favoriten Nimbus har galopperat till en utav dem. Där kommer vi iväg nu. Och det blir jaga om ledningen. Det är nummer 3 Mr. Milkman. Som är mycket snabb ut och får ledningen men utifrån försöker sen nummer 6 Månsson Brid så det blir en rejäl öppning. Så fram sen nummer 7 Galax Free. Galax Free får sen bakom sig sen nummer 1 Nimbus. Därefter är det en liten lucka invändigt. Är det nummer 8 Gordon Drew. Utsidan av Gordon Drew är det nummer 4 Flyde Bowler. Det här blev en rejäl öppning då när nummer 3 Mr. Milkman har ledningen med Monson Bris på utsidan och första 500 går efter 1.14. Upp invändigt är det nummer 8 Gordon Drew som utanför sig har nummer 7 Galax Free så följer nummer 1 Nimbus. Därefter invändigt nummer 9 Orphan Annie med nummer 4 Flyde Bowler. Så följer nummer 2 Nevi Song bakom den nummer 12 Santis Boy, därefter också nummer 5 Ranjon och 150 meter efter kommer sen nummer 10 Nettilo. Ja, det är bra tempo fortfarande. Monson Bris utvändigt där som Peter Lindblom kör. Hästen ligger på då fruktansvärt trots det här hårda tempot. Det här gynnar ju de som nu ligger bakom och smyger med så att säga.
Första varvet där går på, ja, det gick lite långsammare, kom upp till 16,5, men det är fortfarande bra tempo. Med nummer 3, Mr. Milkman i ledningen, och utvändigt är det Monson Bris. Jag tror att det kommer att ta emot för den här Monson Bris eftersom han har legat på sådant. Ja, redan nu ser det ut som Monson Bris har svårigheter. Det har inte Gordon Drew som följer med. Mr. Milkman drar undan. Han försöker nu alltså knäcka fältet genom att gå sticka runt sista kurvan. Attack ut i spåren från nummer 2, Nevisong, som kommer väldigt fort. In på upploppet fortfarande Mr. Milkman. Nu är Mr. Milkman. Bakom är det sen Gordon Drew som är ut till attack. Och långt ut i banan kommer sen också Nevisong. Och det är Nevisong utvändigt, det är Gordon Drew mitt emellan hästar som får greppet, så kommer också nummer 9, Orphan Annie fort. Men det blir nummer 8, Gordon Drew och Thomas Nilsson vinner V65-5, och det blev i alla fall en liten rensare. Nummer 8, Gordon Drew, vinner sin andra raka V65-seger, förra gången från ledningen, nu med all tur i världen. Vinner alltså före. Det där löste sig ju helt perfekt, och som sagt, mer tur så kan man inte ha. Framförallt när de körde så fort där framme som de gjorde. Det blev helt perfekt och alla super. Då är det 100 meter kvar till start. Den sjätte och sista V65-avdelningen. Bilen släpper fältet där. Och det är en snabb start i galopp för nummer 6 i Winbar. Utifrån är det då nummer 5 Judy Will till ledningen. Galopp för nummer 4 Escape Sund. Som upp som andra häst är det sen nummer 7 Enochs Danne. Bakom där så galopp också för nummer 9 Lord Gasol. Där blir vi mycket galopper. Som följer då invändigt nummer 1 Sharp Odds. Det är nummer 3 Tibamor som blev hängande ut i tredje spår. Vi kör då första 500 där. Går på en och 15,5. Invändigt smyger snabbt då nummer 10 Baron Quick upp när ingen ville ligga på det här innespåret. Och det här med Sharp Odds Emilsson, han bara backar och backar med en av favoriterna. Han hade ryggen på ledaren, han är näst sist i fältet nu. Där ligger hon, ser vi honom sist. Jag vet inte vad han... Ja, han är, hästen pullar väl hårt och han är väl rädd att han ska kväva honom invändigt, och därför så man försöker ta sig ut så fort som möjligt. Han är naturligtvis i mer eller mindre borta av loppet den här vis. Där kör vi då första varvet på 1,19. Då trycker sig nummer 3 Tibamor till ledningen när vi börjar sista varvet för nummer 5 Judy Will. Utvändigt om den är det då nummer 7 Enochs Danne. Sen invändigt i nästa par är det nummer 10 Baron Quick, som utvändigt om sig har nummer 2 QS Kort. Därefter invändigt sen nummer 11 Offside, som har nummer 12 Frost Rita Brok på utsidan. Så följer Escape Sun nummer 4 med nummer 8 Park. QS Kort som sitter i andra utvändigt har ju fått en mycket vilsam löpning så här långt. Han har ju tyvärr galopperat stort sett alla lopp han startat i beslutet, men skulle han gå felfritt så har han ju hög kapacitet. Galopp blir det på nummer 12 Frost Rita Brok, och där går den där QS Kort till attack. Och första 500 på sista varvet efter 19. Och det är då alltså när han galopperar i ledningen då, nummer 3 Tibamor. Han kan inte släppa riktigt av där, va? Nej, och... Det ser ut som att han får problem att hålla dem ifrån sig nu i ledningen där, och lite förvånande med tanke på att det går så sakta. Ja, in på upploppet, då är det QS Kort som skaffar sig greppet. Och så mellan där kommer sen också nummer 10 Baron Quick, men det är QS Kort som kommer att klara det här. Ja då, nummer 2 QS Kort går felfritt nu och då vinner han lopp. Där passerar han mållinjen. Nummer 2 QS Kort vinner efter att ha fått ett helt perfekt lopp. Nummer 2 QS Kort avslutade veckans V65. Thomas Johansson som kör, han är lärling på Mantorp. QS Kort, han vinner före nummer 10 Baron Quick.